noticed the hat she says. It's like 2 months left till graduation. He's gonna be like this every day till then. Det är treornas poängjakt. Alltså de har så mycket att se fram emot. De ska ha 50 dagars. De ska ha valborg. De ska ha sitt späck. De ska ha springer. De ska ha mottagning. Mm. Och så ska de fixa flaken. Mm. Och också alltså, sista årliga middag med lärarna. Alltså. Ser du fram emot middagen med lärarna? Det är mysigt. De är gulliga. Mm. Vem skriver du med då? Ville kommer tillbaka idag bara. Nej. Oh my god. Bro, det är ju så stor grej, eller? Okej. Okay. Nej, men det är ju liksom första gången som vi ser honom sen jubileet. Alltså han, hur ska liksom han och Simon typ, vad ska de göra för något? Är de tillsammans nu eller? Alltså på riktigt.